Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till Better Minecraft! Där vi ska ta med den här lilla gubben faktiskt. För den här gubben, han har emeralder. Eller han, nej, han har enderpearls mot emeralder. Titta här, jag har tradat jättemycket man. Jag hade två stackar emeralder på mig. Och jag lyckades trada till mig enderpearls trade här. Så vi ska ta en enderpearl först och främst. För att få hem den här snubben. Så vi ska ta vår enderite pearl. Slå den på käften. Och sen ska vi gå hem. Så... Och sen ska vi högerklicka här i. Och då kommer han hem. Nice. Men vi förlorar vår enderpearl samtidigt. Så nu förhoppningsvis så kommer vi få massa enderpearls utan att behöva gå till skogen. 5 stycken blev nu för att jag slog han på käften. Men det är faktiskt fett värt. För nu kan vi öppna upp portalen till The End och dra in och döda draken precis när vi vill. Och jag tror jag faktiskt är redo för att göra det. Vi ska ska se här vad vi behöver ta med. Vi ska göra såna här. 4 stycken ögon ska vi göra. För jag tror det var 4 som fattades. Vi ska se alldeles strax i den där grejmojen här. Går vi till vår waystone, end portal. Och här har vi då. Yes, okej, det var 4 stycken som fattades. Vi tar och gör så här också. Vi fyller i lite vatten här nere. Så. Så vi slipper vara oroliga ifall det blir någon bugg eller någonting. Det kan bli lagg eller vad som helst som gör att vi inte kan... Jag kommer inte ens upp här. Som gör att vi inte ens kan... Ja, det blir bra. Här blir bra. Det blir knas. Det blir bara knas av alltihop. Nu blir det bra. Ja, jag vet inte vad jag säger. Men nu kan vi i alla fall döda den där jäken. Och jag tror inte jag kommer behöva sätta ut någon... någon, vet du det? Heter säng här. För jag har ju den här, waypointen. Har jag verkligen allting nu? Jag har pilbåge. Jag kan ta med mig lite mer pilar hemifrån. Ska se. Jag, egentligen så är jag ju beredd på döda draken. Jag vet inte hur svår den är jämfört med... vanliga Minecraft. Jag tror inte det kan vara så mycket svårare va. Det kan inte vara det. Har jag ens någon waystone på mig nu för övrigt? Nej. Det har jag ische. Men jag har spawnpunkt där. Och en sån där kan vara bra att ha. Jag tror inte vi kommer behöva skölden nu nämligen. Så vi gör så där. Vi tar med en till. Vi tar med lite golden apples om det händer någonting. Annars är det bara precis som vanligt. Skjuta ner draken med pilar. Och förstöra dem där som exploderar. Tänk efter, är det någon mer jag behöver? Nej, det är nog inte det. Bästa vore ifall det skulle växa upp en drake i där då. Och så flyga runt med den och skjuta på draken. Det vore rätt epic. Men jag kan inte ta med draken. Jo, det kan jag. Men sån här netherite grej kan jag faktiskt ta med en drake. Är det värt det? Är det värt det? Det kan vara det. Okej, vi skiter i draken än så länge. Men vet ni vad? Vi ska göra ett försök här. Vad kan gå fel egentligen? Allting kan gå fel. Jag måste ha byggblock kanske. Kom på det. Vi tar med typ vanlig kubbel eller någonting tror jag. Något som jag har mycket av. Jag har... ganska mycket kubber, men inte så... Ja, vi tar med kubber. Det blir bra. Så, okej. Okay, nu ska vi klättra upp i tornen och spränga de där grejerna. Det här kommer gå jättebra. Det här kanske behöver för att komma över också. Man vet inte hur det ens ser ut, vart man börjar. Okej. Okay. Let's go! Jättenervös! Döda draken, det är kul. Döda draken, nästan varje jul. Döda draken, jätteskoj! Nu ska vi ha skoj. Jag är jättenervös. Det kanske hörs. Sådär, okej. Du vet jag inte riktigt. Fan, vad fint det var egentligen. Vad fint det var. Där är draken. Okej. Okay. Så. Vi tar och försöker spränga de här först. Nu kan man ju komma under här. Om man har tur. Och är lycklig på sitt jobb. Är det lättare med... Där. Oh, nice. Tänkte ifall det var lättare att köra med en crossbow. Kanske inte är det. Åh gud, jag måste nog komma upp på vissa pelare. Vad fint det var här i The End. Jättefint här. Den där kan jag ju ta enkelt. Bow. Så där måste jag komma under. Det är de här som är drygast. Annars de här kan man faktiskt ta
ganska enkelt. Ohoho! Nice! Jäkla pricksäker, nu ska vi inte titta i ögonen på de här gubbarna heller. Och smack! Och smack! Men, lite längre ner. Lite längre upp. Oh! Där kommer en sån. Oh, kom igen då. Nice! Okej, jag måste nog ta mig upp på någon av de här. Utan att bli nedputtad. Blir det, då är det nog ganska kört. Har jag featherfåning ens på här? Nej, det har jag inte. Jag har någonting som heter straddle jumps, men ingen aning om hur det funkar. Men här ska nog gå bra. Här ska nog gå bra, ska ni se. Oh, vad är det här? Har jag den här har jag skjutit, eller? Huh. Okej. Okay. Här når jag ju ganska bra. Det här ska nog gå fint. Spränga sönder de här. Oj då, oj då. Om den kommer nära mig, då ska man typ sikta på den och skjuta på den. För då åker den därifrån, tror jag. Lite längre upp. Där, ska vi se. Nej. Oh my god, det är så nära. Oh yes. Där borta då. Nej, nej. Oh. Nej, inte putta på mig då. Oh, nej, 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 kom där. Okej, det kommer gå bra. Det här är så episkt! Alltså det verkar inte vara så mycket svårare. Det är bara att det är lite annorlunda textur och design och allting här i... Aj, det är en såklart! Aj, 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 aj. Nej, nej! Ja, tack! Hörru, sluta, sluta, sluta. Så gör man. Om man är expert på det här spelet. Så gör man sådär. Blir vi av med två stycken. Jag tror inte jag har någon mer. Nope. Fan vad tur jag. Alltså jag blir så nervös. Vart är du? Där är du. Nu är det klart ska du få. Kan du gärna komma ner här också? Till Bötter. Vi ska se om vi kan ta den här istället. Den här är mycket bättre. Se, där får det gärna vara det. Och här ska vi ha sängar egentligen om man är riktigt bra. Jag kör så här. Gud vad liv du hade. Och så slår den i huvudet vet jag. Men jag tror inte den har hitbox där. Ah! Vända. Du får jättegärna stå här och bara vara här. Jag vet inte varför den bara är här. Ah! Är det någon som var för mig? Det var det. Det var någon som var för mig. Kom då. Alltså du är så dryg! Det är jättemånga som var för mig. Det är bara en. De andra är arga på draken. Okej, okay, nice. Det här är det enda som jag behöver bli med om. Så! Och så eat it, eat meat. Nu får du jättegärna komma ner igen, drakbursling. Draken, draken! Jag trodde det skulle vara mycket svårare. De var efter den där jäken. Får inte titta dem i ögonen. Får jättegärna... nej, nu tittar jag... Eller? Nej, det gick bra. Det gick bra. De sprang rätt igenom mig. Alltså, de är svinsura på draken. Får jättegärna komma ner, som sagt. Jag är lite sugen på att prova den här andra. Crossbowen där. A quick charge. Så tror jag det går mer rakt va? Är den starkare ens? Vad har jag på den här? Piercing. På den här har jag power och punch. Det borde vara rätt mycket bättre. Jag vet inte. Jag brukar inte köra så mycket crossbow för jag inte tyckte att det var så stor skillnad på dem. Men nu tar det väl ungefär lika lång tid att dra upp den. Så kan man ändå springa runt så här. I vanlig hastighet istället för att det ska vara i högerklickshastighet. Men som sagt, du får jättegärna åka ner nu. Tack så mycket. Men herregud. Nej, pilbågen går snabbare. Alltså, de där! Åh, en till slag. Let's go! Mother Trucker! Gud vad skönt det kändes! Yes! Free the end!
Åh, fantastiskt. Ge mig all den här härliga XP:n. Åh, gör det. Den ligger här uppe. Ge mig den, tack. Åh, 68 levlar. Mamma mia. Det är dags att lägga dem i sin lilla sillburk här, tror jag. Oh, eller hur gör man? Blablabla. Nej, så här gör man. Åh gud, jag måste stå så här hur mycket som helst nu. Det är för att jag sköljde den. Åh gud, vad trög den här var nu. Ser ni vad trögt det går ner? Det enda jag vill göra är att fylla upp den här burken. Kolla, den går så snabbt ändå. 30%. Ah, ja. Jag dödade draken! Och nu kan vi ta oss vidare. I igen. Vi ska bara se vart man tar sig vidare. Om vi tittar på M. Ser du att vi har lite öar här? Och vi vill hitta en sån här... Troligtvis vill vi hitta. Jag vet inte hur det funkar nu. Vi har drakägget här också ska ta. Men troligtvis så finns det sån här teleporteringschauffräs då. Någonstans i världen. Alltså gud vad jag vill fylla upp den här hinken så jag blir av med det. Men jag ser ingen sån teleporteringschauffräs. De kan, alltså, i och med att det är liksom better end heter det väl, modden. Så kanske det inte finns. Jo, där uppe är den! Liten grej i moj. Den där vill vi ju bygga upp en liten trappa till. Och se vad som finns då. För det finns så mycket mer än i vanliga Minecraft. I och med att det är better Minecraft såklart. Men det är better end också. Så det finns ju så ganska jobbigt. Och det finns ju nya ores och grejer som vi vill hitta för att bygga nya verktyg av. Nu är den här full. Så. Jag såg redan nu att det fanns en hel del ores här som man kunde plocka. Såg någonstans. Se vad det här är för någonting. Det här är talassium. Talassium ore till och med. Och vi ska se vad man gör med den alldeles strax. Men jag såg en annan som var lite mer skimrande. Bibidibidi. Vi har talassium. Talassium. Det är som Tallahassee. Talassium. Ni kan kolla nu vad man gör med den. Eftersom den finns här direkt på ytan så tror jag inte det är något väldigt speciellt. Det är bara något enkelt. Men vi har talassium ore. Och alloya två stycken. Oh, enstan smälter. Kan man få dubbleringar då? Det är rätt coolt i och för sig. Enstan smälter. Ja, det gör man av talassium. Coolt. Okej, okay. Det var inte det jag skulle göra. Utan vi ska se vad man gjorde med den. Man kan göra talassium bars. Direkt. Chandelier. Hänger. Lampa. Chain. Pressure plate. Det är inte så bra dräkt ändå. Riktigt kast dräkt. Man kan göra talassium door. Det är som en järndörr. Och en talassium... En sån här vill man göra bara för coolt. Bara för att det är ascoolt. Just det! Nu börjar vi komma in på sånt här. Better End Forge. I Better End Forge har jag märkt nu. Så kan man bygga nya verktyg om man gör typ sån här shovel head. Vi tar typ head. Kanske på allting. Så finns det allt från pickaxe, talassium axe. Och så sätter man ihop de här för att få nya verktyg. Istället för att man gör det på vanlig crafting vis, tror jag. För att terminite. Ja, det finns massa bra skit i alla fall. Och det är dags nu att gå runt lite och titta vad som finns. Vi måste bara ta oss igenom den där lilla portalen. Jag tror jag ska... Om vi går hem först, vi tar med det här ägget också. Här var den jag letade efter. Ender ore. Okej, ender shard. Kan man få ender dust om man lägger i en anvil. Och av ender dust kan man göra the end for dummies, surviving the end from better end forge. Det är ganska coolt. Crystal shards också. Okej, så hur ska vi få ner den här då? Om man slår på den här. Då kommer den att hamna där. Och då kan vi då göra så här. Sätta en fackla här under. Så faller den ner och så blir det ett föremål som man kan hålla i. Som heter The Next Generation för jag då. Hold the dragon egg. Okej, okay, så om jag hoppar ner här, då borde jag hamna hemma. Yes, nice. Och det här ägget då. Vet jag inte om man kan sätta ut och kläcka som ett riktigt drakägg. Men det vore coolt om man kunde flyga runt på ändedraken. Så jag funderar på om vi sätter den där. Högerklickar. Så håller den faktiskt på. För nu blev det Dragon Mount, ser jag. Oh my god, tänk om jag får Ender Dragon. Åh, det vore så coolt. Det vore riktigt coolt om jag gjorde det. Okej, vi ska gå vidare i alla fall. Är det något jag behöver lägga av mig? Lite Ender Pearls och sånt kanske? Nej, Ender Pearls ska jag ha med mig för att kunna kasta in. Jag måste mörda lite Endermen där också i The End.
Men det blir nog bra. Vi ska förbereda som sagt, så ska vi ta oss in i det ändå och titta läget så här. En grej som vi ska skapa just nu som jag såg fanns heter XP Tome, och det här är en gammal klassisk Minecraft-grej. Den har fått en egen mod tydligen. Jag tror att den har ingått i något annat. Men det står det sneak and right click to store as much XP as possible. Right click to retrieve all XP. Så tycker vi att jag kör. Åh, nice. Vänta, nu var den full redan. Oh my god, okej. Den tog inte så mycket, så jag måste göra jättemånga sådana här böcker alltså. Jag tror den skulle kunna ta hur mycket som helst. Nej, det där var inte bra. Det finns något annat som jag kan spara XP i då. För jag vill spara oändligt med XP. Finns typ en tank? Nej. Finns inte det heller. Level. Oh my god, XP. Åh, det finns inget bra sätt att spara XP på i det här spelet. Kan inte göra den här större heller. Man kan ha mending på den. Jag vet inte varför man skulle vilja ha mending på den här hinken. Så, det vi ska göra nu helt enkelt är att göra en waystone. Jag höll på att kliva bort här till... vart nu? Har jag en obsidian hemma? Det har jag nog inte. Blackstone har jag bara. Ja, vi får hämta obsidian. Men jag höll på att kliva runt en massa i världen för att leta efter en ny by. Och jag hade inte den turen. Där hade vi obsidian. Nice. Och sen var det bara såna här stone bricks. Och det har vi... Där har vi stone bricks. Nice. Men jag hittade ingen. Så att jag tänkte göra så här istället. Vi ska göra en warp stone. Och den förvandlar man sen till en waystone. Och den ska jag nu ha. Då jag går in... Det. För att lätt kunna komma hem. Jag hittade ingen sätt att spara XP på. Så jag får väl gå runt här och som en idiot med 62 levlar. Eller så använder jag dem nu för att enchanta något coolt. Men det finns ingenting som jag skulle vilja enchanta. Som vi vill ha 30... Nej. Vi behåller dem. Alltså dör jag. Det är det som är så sorgligt. Jag måste tänka efter. Det är ordentligt här. Ska jag gå in nu och kanske förlora alla mina levlar? Eller ska jag använda dem? Så, jag bestämde mig för att laga mina verktyg, lägga på Unbreaking 3 på den där och sen Sharpness 5 har jag på mitt svärd nu. Det får nog bli bra än så länge, så jag förlorar jättemycket levlar, men det får bli bra. Vad ska jag upp här för? Jag vet inte varför jag springer dit hela tiden, jag ska ju in hit. Det är helt galet. Så nu ska vi faktiskt fixa lite mer levlar, eller vad säger jag, lite mer enderpearls. Det här är ju ett livsfarligt ställe att vara på. Det här borde jag fixa bättre till slut också. Vi ska ta fram looting-svärdet. Oho! Håller på att sutta ner det. Och så ska vi mörda lite endermen här inne. Ska vi se hur det kan gå om man inte haspen är på. Och skönt! Och skönt! Och skönt! Och skönt! Där fick vi, ska se, vi är 7 stycken nu. 9. Elva! Det går ju som smort det här, känner ni. Nice! Jo, det är en grej till vi skulle ha. Jag vet inte om det finns träd där, ifall det här är träd. Men vi skulle behöva göra en luck... Nej, vi kan fan ducka bara. Vi kan göra så här, vi håller in C och duckar. Jag tänkte hur vi skulle komma in till portalen. Och då tänkte jag att man skulle använda en lucka för att ducka. Men vi kan bara hålla in C. Det blir skitbra. Oppa! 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 16 och 3. Bra skit. Den där var lite stark, va? Det gör ingenting. Jag klarar galant! I'm clearing it gallant! Vet du vad det är på andra sidan här nu som den här var? För nu räcker det nog med pärlor än så länge. Vart är den någonstans? Jag vill inte titta upp för då tittar jag någon i ögat. Nej, här var det inte. Fast den var ganska mörk den här jäken. Det var svårt att se den. Har jag prickat in rätt nu? Titta. Det kan vara exakt. Så det blir... Åh, det var så fint! Titta vad fint! Oh my god! Okej. Nu är det så att det här kallas för cliffhanger. Det här kallas för total cliffhanger. Nu ska jag sätta en waypoint här. Där jag står. Waypoint. Portal hem. För nu ska jag krypa in här och se vart det här leder mig. Oh my god, tänk om jag dör nu. Remote galaxy. Okej, vart är jag nu? Där nere i portalen i alla fall. Så om jag sätter en sten där.
Och sen börjar vi sätta stenar ner så här. Nu är jag alltså någon helt annanstans än där jag började. Och ni som spelar Minecraft vet hur det går till. Men det som är själva cliffhangen, det är att jag kommer att avsluta. Åh gud vad fint det är! Oh my god, det är så fint! Kolla, alltså, kolla. Oh! Så fantastiskt! Wow, jag måste ta massa kort. Tack så mycket för att ni kikar på det här. Vi kommer att kolla i nya The End i nästa avsnitt. Det kommer bli jätteepic peppig. Ska vi kika vad som finns här, vilka ores man kan hitta, om det finns några nya byggnader och så vidare. Men ni ser ju, jag är ju åt fanders. Jag vet inte. Där, okej. Okay. Vi teleporterade dit till dit. Det kommer bli så coolt. Kolla, det är massa olika formationer som jag inte har en aning om vad de gör. Kanske finns byar, det kanske finns liksom The End-människor, jag vet inte. Let's go, vi tittar imorgon i nästa avsnitt. Bye!